Hallå, tjena mors på er. Det här blir jag ville få till ett litet avsnitt och jag hade lite material som faktiskt låg här och skrepa gör det inte, men det var dags att lägga upp det. Det är inte jag som är huvudpersonen utan det är faktiskt någon annan som är på riktigt en huvudperson. Det kan man lugnt säga. Peterson, den kände psykologen. Men innan det så ska jag vilja säga att jag vet inte om de har växlat om nu den här tuben. Som samarbetspartner och annat så är det ju rent anskrämligt. Vi hade en valvaka. Den pågick i 5 timmar. Jag vet inte vad vi sa eller gjorde där annat än att vi kommenterade det svenska valet. Evighetsbannat. Alltså det var gul flagg och det består den gula flaggen. Ja. Sedan så hade jag ett litet program om valet efteråt. Jag tog och pratade lite om Dick Eriksson som du kanske minns häromdagen. Ett kortis. Evighetsbannat. Och vet du varför de skulle skylla på det då? Jo, det är ju nämligen som så att jag hedrade den mördade kvinnan i Iran med hennes bild och även en bild från hennes sjuksäng. App. Det får man inte göra. Oj, så hemskt att uppmärksamma henne. Så att tuben och deras amerikanska ägare, de vill inte ta avstånd från det som händer i Iran. Det gör ju inte heller Ann Linde, vår berömde resebyråchef, som väl sätter på sig ett par extra sjalar runt huvudet. I hennes fall skulle det faktiskt tjäna stor nytta. Jag tror det skulle vara jättebra om hon hade en heltäckande dräkt så man inte såg någonting. Vi alla skulle bli glada för det. En annan sak som jag märkt och som jag naturligtvis är kopplat direkt till heta linan mellan svensk regering och justitiedepartement och tuben. Det är ju att allting som jag någonsin har gjort som handlar om polis och kritik mot polisen, det vill säga mitt område. Ja, det är... Vi har en kontrollör här ser ni till höger. Jo, minsann. Ja. Är det du som den hemliga agenten från tuben va? Ja, det skulle man kunna tro det. Allting som jag gör om polisen och jag tycker faktiskt att jag gjorde ett ganska vettigt reportage här sist som handlade om utbildningen som det har skrivits mycket om och talats mycket om, det vill säga att det är vitt brett. Ja. Det är spritt brett. Ibland så börjar man prata som en papegoja, eller hur? Va? Ja, det. Nej, det är spritt. Både brett och upp och ner. Så att det kan väl inte vara någon hemlighet. Gulat med meddelande att så är det för alltid. När det blir permanent gulat så kommer inte en svensk ettöring in och det kommer inte in mycket ettöringar heller när det gäller det här med annonsintäkterna, det kan jag säga. Så att det är egentligen du som stöttar kanalen som håller den igång. För att jag har allvarliga funderingar på att lägga av med de här dumheterna. Sätta igång med något annat. Jag har vissa idéer om vad jag skulle kunna göra på internet istället och faktiskt få någonting för det. Så att jag vet inte, ska det fortsätta på det här sättet så. Vad mer har hänt? Ja, jag följer naturligtvis utländsk media ganska noga. Det finns en kille i USA som är ett föredöme för många människor. Han heter Larry Elder. Ni kan slå upp honom. Han hade först en kanal med 500 000 följare. Han pratar om politiska saker. Men han är ingen anhängare av BLM-are och marxistorganisationer. Utan han pratar vettigt och han är väl förmodligen en konservativ skulle jag tro. Ja du, fantastiska tuben. Då har man avmonetiserat honom. Han har miljoner människor som tittar på honom. Han hade 500-600 000 följare. Nej, man har avmonetiserat. Då startade han en ny kanal och försökte att anpassa sig. För man måste ju anpassa sig. Jag tycker jänkarna framför allt, de kan ta det där First Amendment, alltså yttrandefriheten som de har stått och slagit sig för bröstet om så mycket. Ta det och kör det i en köttkvarn eller elda upp någonting. Det har ingenting som helst värde. Om det är brajrökare i Kalifornien som styr IT-världen som ska bestämma vad det är som yttrandefrihet eller inte, då kan vi alla lägga ner. Så enkelt är det. För nu ska det vara kulturmarxism på alla håll och kanter. Och det är väl delvis lite grann av det som kommer att höras upp av herr Jordan idag.
Men i alla fall innan vi går in och kikar på honom så skulle jag vilja säga att jag såg något annat som var riktigt, riktigt skrämmande. Och det kommer väl säkert upp med kommentarer senare. Och det är att allas vår Hillary Clinton. Ja, USA, de har också strandhällar och andra annisar och så vidare. Men den här är, vill jag påstå, ännu mycket farligare. Hillary Clinton, alltså det hon har gjort och det hon står för och vad hela den, både hennes karl och hon har presterat, det är alltså läskigt. Hon har ställt upp i 2 presidentval, hon har storligen förlorat i båda 2. Som hon ju naturligtvis inte säger, utan det var ju andra saker som påverkade det. Det är mycket hon har sagt som vi skulle kunna ta upp och göra ett eget program om. Men häromdagen i alla fall så satt hon pösigt tillbaka lutad. Hon började se riktigt gammal och skrynklig ut nu, tanten. Då satt hon pösigt tillbaka lutad. Hon orkade inte ställa sig upp med mikrofonen i handen och hålla talet, utan hon satt där och gav sig på människor som vi känner så väl igen här hemma. Det verkar som sossar i hela världen har kommit på en anfallsplan och så följer de den. Och det märkliga är att de har ordet demokrater i sitt namn. Socialdemokrater. Det finns inget demokratiskt idag. I USA så heter de bara Democrats, demokraterna. Det finns ingenting demokratiskt idag. Möjligen att det en gång i tiden för en 50-60 år sedan att det demokratiska partiet i USA var något värt. Det håller jag inte för otroligt. Jag menar, jag brukar alltid säga Ike Eisenhower var ju en formidabel president och general. Kennedy hade ju sina sidor, men man får nog ge honom att utan att det hade skötts som det gjorde på Kubakrisen början på 60-talet, som jag för övrigt minns mycket väl, alla människor var vettskrämda då. Det var ju bara damhåret ifrån att det skulle bli ett nukleärt tredje världskrig. Men det avvärjdes och det får man väl faktiskt tillskriva den som det då sades tämligen oerfarne president Kennedy. Sedan hade han ju vissa personliga egenskaper, men vi tar inte in det nu. Han sprang i alla fall inte omkring och kallade sina motståndare för fula namn. Men den barriären är nu för länge sedan bruten. Hillary Clinton, hon sitter i den där stolen och så säger hon, jag är så förvånad över vad som hände i Tyskland för länge sedan. Hur man kunde få alla människor att stå upp och hylla och höja högerhanden och hylla den där Adolf där framme på de där stora rallyna. Som vi alla vet och kanske sett och lyssnat till också, så har ju Trumpen, han har ju sina ständiga rallyn runt om. Och det är klart att han har det nu, för det är väl bara 45-50 dagar fram till 45 tror jag. 45 dagar till mellanårsvalen i den 8 november och det är ju väldigt viktiga val. Så att båda sidor mobiliserar. En del gör det genom att man får folks gillande och medföljande som republikanerna. Andra gör det genom att säga rent kriminellt fula invektiv, förolämpningar till sina motståndare. Det är ganska vidrigt. Jag undrar hur man får stopp på det faktiskt. Så hon sitter där och säger det, att hon har sett Trump vara ute då med sina rallyn. Och hon gör en direkt liknelse med att det är Adolf. För hon har minsann sett de här, hon har ju kallat dem för deplorables. Alltså hon ser ju ner på det här packet, kan man väl säga. De här människorna som inte är någonting värda, de här värdelösa deplorables som röstar på Trumpen och såg till att han kom till makten och inte hon. De här människorna har hennes och hela den sidans yttersta förakt. Och kunde de så skulle de säkert radera bort dem från jordens yta. Så snacka om vem det är som är nassar då och farsar. Men hon kallar alltså halva Amerikas befolkning för nassar och rassar och farsa. Drar en direkt liknelse mellan Trumpens politiska tal som ju bringar sån avundsjuka hos demosarna. Dumbokraterna tror jag jänkarna brukar kalla dem för. Det tycker jag är bra namn, dumbokraterna. Därför att de lyckas ju aldrig få mer än 10-20 stycken som är dessutom beordrade att gå dit. Jag menar, minns bara presidentvalskampanjen
när Bidén satt i källan och så gick han ut någon gång och det kom i alla fall 6 stycken och det var väl 4 då säkerhetsvakter. Han får aldrig ihop de där stora mötena, aldrig någonsin. Men Trumpen får det. Det är 10-tusentals människor plus att det är ytterligare 100-tusentals som lyssnar på det. Det här talet som han höll häromdagen, jag var förvånad. Det gick först direkt på tuben. Men såklart, jag tittade idag om det låg kvar. Nej, det är borttaget. Så det är alltså det som är vår IT-värld. Det är det här som alla springer omkring och tycker är så fantastiskt med bolagen, storbolagen som sköter nätet. De censurerar och tar bort. De har verkligen ingenting annat i sin kappsäck än att känna sig likställda med gamla DDR. Eller varför inte nuvarande Nordkorea. Jag hoppas att det blir en ändring i det politiska styret i USA. För det är det där som det måste göras. Att man inför alltså mycket stränga sanktioner på de här bolagen. Att går du ut och censurerar det fria ordet, då ska det kosta dig miljarders dollar i böter. Miljarder, inte miljoner, för det spottar de ur sig varje sekund. Miljarder med dollar. Och flera av de här bolagen har ju också i några fria länder, som i Polen vet jag, Tjeckoslovakien tror jag. Så har de fått påförts stora böter där de då censurerar det som är fritt att säga i de länderna. Det är ganska hemskt. Det är ganska hemskt. Men nu vet vi, Hillary Clinton kallar alltså halva amerikanska befolkningen för nassar. Har vi hört det förut någon gång? På närmare håll? Hur låter det nu efter valet? Hur lät det före valet? Ja, det var stora ord och det var brunflaggande överallt. Alltså det är så intellektuellt tillkortakommet att man blir rent förfärad. Tänk om man skulle ta och lära sig vad de här orden verkligen betyder och innebär. Men det vet man inte. Där man använder dem bara som floskler och pamfletter och breda stora penslar för att måla skit på andra, på politiska motståndare. Ja du, det är några minuter här med Jordan som har gått på Sky News. Och Jordan, han är ju en mycket, men han räknas väl som en av världens mest kompetenta psykologer. Han är också professor emeritus. Men efter att han var kritisk för flera år sedan och det kom ut, bland annat så var han ju han är kanadensare. Och det kom ju ut då att han kritiserade lagförslag som skulle gå ut på att, ungefär som vårt häst mot soffgrupp och lite annat. Och då blev han ju verkligen persona non grata och han är ju stoppad på universitet och överallt för att han då inte säger det kulturmarxistiska budskapet. Du minns säkert att han var på den här, jag vet knappt ha hans namn i min mun, den här norrmannen som de väl kan behålla inom norska gränser, Skavlan. Där ju först då vår Annie var med och då redogjorde ju herr Peterson, som ju är ungefär 1000 gånger hennes intellekt, för saker som är inte bara som han tycker utan som var forskning sedan 25 år tillbaka. Och vad säger Rödtopp? Jag håller inte med. Nej du. Hon håller inte med en av de mest kända och kunniga i världen. Men det räckte ju inte med det. Därför att han fick också kritik av dåvarande utrikesminister Margot Wallström, som uttalade sig väldigt nedlåtande om Jordan Peterson utan att specificera kritiken. Och sa, jag förstår inte varför människor lägger så mycket tid på den mannen, sa Wallström. Jag tycker att han ska kunna ta och krypa tillbaka under den sten han kom ifrån. Ja, han svarade ju på det också naturligtvis på ett ganska glasklart sätt och sa väl bara till henne att hon borde nog vara lite mer försiktig med att så lättsinnigt förelämpa människor som hon inte vet något om. Nej, Maggan Wallström, du har inte så att det räcker för att få ihop ens ett lättmjölkspaket med IQ-siffror för att möta upp mot Jordan B. Peterson.
Det där finns ju också på något sätt som en form av omdöme när man yttrar sig. När man går ut på det sättet och förheder sig, ja, då har man också skvallrat om var man befinner sig någonstans omdömesmässigt. Men nu ska vi ju förhoppningsvis bli av med allihopa. Vi ska, Flaxen sitter och visar upp sina vingar där och då ska vi landa. Det gör han för att han vill liksom säga bravo grabben, jättebra. Han ska spela lite Allan han också nu. Ja, mina damer och herrar, jag hittade som sagt några intressanta klipp hos Sky News Australia, ska jag säga, Australiens. Och de går från klarhet till klarhet och de har ju väldigt duktiga medarbetare också, så det är väldigt kul att titta på det. Jag tar ett litet klipp ibland och översätter och de här 3, de kör jag bara ett stycke och jag tror att du också lyssnar noggrant till vad han säger. Lyssna noggrant till vad Jordan Peterson, vad han säger, för att det är ord och inga visor som du sällan eller aldrig någonsin får höra på våra breddgrader, eller hur? Okej. Nu har jag bluddat alldeles för länge. Så vi kör. Mycket nöje med Jordan Peterson från Sky News Australia. Psychologist Dr. Jordan Peterson is one of the world's most fascinating and controversial intellectuals. His books sell by the boatload. His talks pack theatres across the globe. Millions watch him online. When he speaks, people listen. I interviewed him earlier today at length, and we'll air most of that conversation next week. But on the day that Putin threatened nuclear war on the West, I had to ask Jordan Peterson for his analysis on the war in Ukraine. His response was as grave as it was startling. That's the world's most famous psychologist, who began by asking for his view on Vladimir Putin as a man. Well, he's a lot more like everybody else than anyone thinks. You know, the notion that he's Hitler or Stalin, that's just foolish. I don't see any evidence for that at all. I mean, first of all, Hitler and Stalin were very singular types, and there's a bit of Hitler and Stalin in everyone, so, you know, there's some truth in that. Maybe there's more in the typical Russian leader. A bit of Hitler in everyone? Really? There's more than a bit. Really? Oh, absolutely. Yeah, well, why would have Nazism spread the way it did? You know, people think, well, that's all top down. It's not top down. There's a part of people that are all these people who informed on Kate Birbelsing. Well, didn't Goebbels say that the way to get vast numbers of people to go along with what you want to do is to terrify them? Yeah, you can hold do that. A grip of terror over them. Oh, yeah, but... And in a way, that's what Putin's now doing with the Russian people, where he's going back now into a position of they're all trying to get us, they want to attack us, they want to take us over. He's terrifying his people to rally support for what at the moment is a conflict he has started, which is not going the way he assumed. Well, the most, what would you say, the wisest commentators on totalitarian states, like Solzhenitsyn, and many psychological commentators, Jung was a good example of that, made a very straightforward case that you can't have a totalitarian state unless every single person is willing to lie about everything all the time. And you can think about that as top down because the leaders lie too. And they also enforce punishments if you don't lie. But then you can also think about it, the totalitarian spirit is replicated at every level of the society. And so in a truly totalitarian state, husbands lie to their wives and parents lie to their children. And the totalitarian state is actually the grip of the lie. And so, and people will certainly go along with that. I mean we're seeing that emerge here with cancel culture. It's like lie or else. Yes. It's like, yeah, well. And the Russian people will be bombarded all the time with state media propaganda and will be buying into a lot of what Putin is saying. Yeah. How does this war end, do you think? We're going to find out this winter. Well, I know what I would do in his shoes. I'd wait till the first cold snap and shut off the taps. Right. Well, because of course he's going to do that. He's got the control over the energy. Of course he's going to do that. He's already warned the West with his insistence that maintenance problems were necessary and the pipelines had to be shut down. Do you think he will use a nuclear weapon? If necessary, he'll use a tactical battlefield weapon. Even if it starts World War III? It won't, probably. Why? Because we wouldn't respond? What's in it for us? If you let him do it and get away with it, where does that end? Then you are into a Hitler analogy. There's you can get yourself in a situation, no problem, where there's no good outcome. We're trying to do that right now on every front we can possibly imagine.
we can easily get ourselves in a situation where it's hell this way and hell that way. That's highly probable. Well, should the Ukrainians give the Russians anything? When I was over there recently interviewing President Zelensky, what I was struck by was everybody I met in Kyiv, the capital city, were utterly resolute. Don't give them an inch of our land. Yeah, well, I can't speak to that because I don't know what the preconditions for peace might be. But I do know that naive notions that the Russians are going to lose somehow, or that we're going to win, I just don't understand. I don't understand that. Well, what do you mean we're going to win? What are we going to win here exactly? Well, I guess a victory would be that the Russians retreated from Ukraine. With Ukrainian ruins. Right. Well, okay, fine. That's a hell of a victory. Like, I think Putin could manage that because I think he could tell his people, and I think they might buy it. It's like, we accomplished our objective. We devastated Ukraine and we kept it out of the hands of the West. And that's not great. It's not what we had hoped for, but it's better than the alternative. And I think they would buy that. And I think when Putin went into Ukraine, I thought a bunch of things, which I made a YouTube video about that people criticized like mad. I thought, okay, well, what's happening here? Oh, I see. His end game for failure is that Ukraine is left in a smoking ruin. Oh, that's a victory. So then he can lose with impunity. Right. So how can we win? We can't win against Vladimir Putin anyways, because you cannot win against someone you cannot say no to. Period. And we can't say no to Putin because we sold our soul for his oil and gas. And we did that to elevate our moral stature in relationship to saving the planet. And so here we are, facing a very dire winter, hoisted on the petard of our own foolishness and moral presumption. We're saving the planet. We'll see. I don't think so. It doesn't look like it to me. And this is the most catastrophic issue here. Assuming that we're facing an environmental crisis of planetary proportions, which is not something I buy, by the way, assuming we are, well, then I would imagine that you would put in place measures that would ameliorate that problem instead of exacerbating it. But all the measures you're putting in place are actually making the environmental problem worse. So how is that even vaguely acceptable? And I look at that and I think, oh, I see. It's just like George Orwell said about middle-class socialists 50 years ago. It's not that you love the planet, it's that you hate humanity. So, well, have at her, boys and girls, and we'll see what happens this winter. And it's very terrifying to me. It is. Especially here, because your energy prices have gone way out of control, and that's going to hurt a lot of poor people, and certainly around the world as well. The World Bank already estimated that we've put 350 million people into what they call food insecurity. 350 million. That's 3 times as many as the communists managed to kill. Maybe we can manage that in a winter. But the planet has too many people on it anyway, so, that's just poor people. Now, you've said that it's weak men we should fear, not the strong men. What sort of women should we fear? Oh, well, antisocial and narcissistic women tend to use reputation destruction as their primary mode of interacting with the world, let's say, and that tends to scale extremely well on social media. And so, I've talked to female journalists who are antisocial narcissist types, and it's like dealing with a room full of snakes. Every single word they utter is a trap that's an attempt to pillory and destroy. And instead of having a civil dialogue and attempting to answer or ask genuine questions, the entire interview is nothing but a series of reputational traps. And in an age characterized by social media where narcissists can easily prevail, that's absolutely deadly. And the notion that there's no such thing as female antisocial behavior is absurd. There's a huge psychiatric literature on it. We know how it operates, and it does essentially center on the reputation destruction strategy that's characteristic of, well, everyone knows this, that's the culture of mean girls, to cite a famous movie. And that's exactly what happens. Mean little nasty girls,
they ostracize and demean, and that scales incredibly well on social media. So that's a huge problem, and we have no idea what to do with it. It's not only women that engage in it. As I said, it's female type antisocial behavior, but men can engage in reputation savaging too. And some of the worst of those are the men that ally themselves, so to speak, with feminists, so that they have a sneaky way into popularity with girls. There's no shortage of that kind of appalling psychopathic behavior either. Well, yes, some of the bitchiest behaviour I've seen online is from men, and most of them identify as male feminists, but they can be quite misogynistic when dealing with a conservative women. Now, I'm always asked, how do we get here? How do we get to such a crazy spot where saying men can't have babies is deemed divisive and transphobic, or believing only women should compete in women's sport is hateful, and not supporting a neo-Marxist group like BLM is somehow controversial? How do we get to this point, Jordan? Oh, we can pretty much blame the universities. So, I mean, and I would say more particularly the faculties of education, who are corrupt beyond comprehension and have done a dismal and wretched job for 70 years. And so these ideas are promoted in universities in almost all the social sciences, I would say, and certainly in the humanities, and now increasingly in the sciences. And the fact that the ideas are attractive isn't that surprising, because similar ideas were attractive all across the world for the bulk of the 20th century. And, people all across the ex-Soviet bloc suffered dreadfully as a consequence of that. But we haven't suffered because of these ideas for a long time. And people are very badly educated historically. They have no idea really what happened in the Soviet Union, for example, or during the Cold War. And so the ideas are attractive to people in some sense, because they say, well, if you're suffering, first of all, that's terrible. And of course it is. But second of all, it's someone's fault, and it's a consequence of an unfair social system. And the truth of the matter is, social systems are always somewhat unfair, and they are always somewhat corrupt. But the truth of the matter is that the systems that we've put together in the free West, the free market systems and the systems based on respect for the dignity of the individual, and also respect for the power and necessity of the free market, are the best social systems that anybody's ever created anywhere. And they're the only systems that have ever ameliorated absolute poverty in any real sense. So they still produce inequality, which has its downside and does produce some of the suffering that we described. But in terms of lifting people out of poverty, which means giving them enough to eat and ensuring that they have a place to live, let's say, there's nothing that compares to free market rule of law systems predicated on the dignity of the individual. But our education systems are so appalling, so that people just don't know this. And so young people with their sort of messianic drive are easily enticed into identifying with a foolish, what would you say, an unthinking unidimensional compassion for the so-called oppressed, and have no idea that the systems that we've instituted are actually the best way out of that oppression.
Bye.